Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal där jag öppnar massor utav adventskalendrar på skönhetsspektrat. Vi har redan gjort ett försök med Nivea, men här är alltså försök nummer 2 och det här är den svenska Nivea adventskalendern. Den första som jag köpte, jag förstod inte att den inte var den svenska för att jag köpte den på Zalando, vilket är Zalando.se liksom. Men det här är alltså den svenska varianten som ni kommer få om ni köper Niveas adventskalender någonstans i Sverige. Och det tror jag att de flesta av er kommer göra. Och det där brukar kosta, jag vet inte exakt, för Nivea såg den videon och bara nej, stopp, det där är den tyska, vi skickar den svenska till dig. Och det tog jag givetvis emot, så att vi ska visa vad som verkligen är i den som ni kan köpa. Så, tell your friends. Låt oss öppna den här adventskalendern. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan har gjort det. Jag blir jätteglad för minsta lilla prenumeration, tumme upp etc. För att det är ju så jag får den här karusellen att använda. Oj då, här står det en liten fusklapp vad som är på. Det skiter vi. Oj, nu river jag sönder kalendern också, det var ju inte med flit. Det här är bara som en liten sliv, men den är alltså 2 sidor då. Men glöm inte bort att när den här finns att köpa någonstans, Kicks, Lyko, whatever, så kommer jag länka den nere. Så att kom ihåg att använda min reklamlänk om du inte redan har gjort det. Så, nu öppnar vi. Jag har ont i mina fingertoppar för att jag har fått en allergisk reaktion, så jag använder mitt verktyg. Lucka nummer 1. Jag kommer att hålla den här videon lite kortare än den gamla, för att vill ni se mer om mina tankar om Nivea och så generellt, så tycker jag att märket är väldigt bra. Jag tycker att det är väldigt trevligt. Oh! Och jag tror att en sån här kalender kommer passa de flesta. I den första så är det en 10 minute sheet mask natural radiance ifrån Nivea givetvis. Och det är med arganolja och cheasmör. Superhärligt. Det här är en biodegradable sheet mask. I like that. Det betyder att den inte bara hamnar i naturen sen. Så vi börjar med en liten sheet mask. Det var det inte i den andra. Men som sagt, don't be sad. Den förra var jättebra, men jag tror att ni kommer tycka om den här ännu bättre. För det här kommer nog förhoppningsvis vara produkter som vi känner igen. I lucka nummer 2 så är det en liten nageltvättare, inget konstigt. I en sån här billig kalender så måste det vara lite utfyllnad, it's fine. Jag pratade om det sist, att de där borde alla använda för att få bort smutsen under naglarna. Lucka nummer 3. Där har vi någonting, det här är en av mina absoluta favoritprodukter ifrån Nivea. Ingen av de här var med i, alltså den här Micellar Expert var med i den tyska varianten. Men det här är alltså en eye makeup remover som är duofasad så här. Så man ska skaka den, lägga det på en pad eller en handduk eller whatever. Och sen hålla emot sminket och svepa bort. Och om ni undrar över sminket idag så har jag min helt egna palett ifrån Gloss Gods. Och en liten spoiler, det kommer med på mig sen. Det här är lite reklam för Gloss Gods då. Det är att den kommer tillbaka, den är ju inte längre slutsåld. Jag släppte den för precis ett år sedan och den sålde slut väldigt fort. Och nu finns den tillbaka i lager nästa vecka. Men mer om det på min Instagram. Det var inte meningen att shameless plugga den här videon också. Men det är ju min kanal, så det är lunch. Det är lucka nummer 3. Lucka nummer 4. Kom igen. Okej, den här fick vi också i den förra. Det är så random ändå. I lucka nummer 4 så är det en pepparkaksform. Och det här är så random. Det här är det mest randomiga som jag någonsin har fått i en kalender. Och det här är typ det bästa också som jag någonsin har fått i en adventskalender, tror jag. Älskar allting som har med att göra pepparkakor. Så, really nice. Hellre det än en typ nagelfil. Dock, de här asbra. Tvättar er under naglarna, kids. I'm just saying. Lucka nummer 5. En av deras Dry Comfort Deos som jag inte kan få ut. Det är en lite mindre storlek än vanligt, men jag vet inte riktigt hur stor den vanliga är. Men de här är jättebra. Jag tycker att Nivea gör superbra hygienprodukter generellt. Alltså tvättar, deos, alltså allt sånt tycker jag är jättebra. Använder mer än gärna Nivea. Så den här är faktiskt jättebra. Det är 48 timmars antiperspirant. I like that. I really like that. Det var nummer 5, låt oss öppna nummer 6. I nummer 6, då antar jag att vi kommer få en hård tvål. För det här är en sån typisk där man lägger hård tvålen i så man kan ha den hängande. Så man kan tvätta sig med så man slipper, du vet, glida runt, den ligger och blött och så den hinner torka ur. Det får vi säkert då. Eller så kan man använda den här för att till exempel lägga i återvinningsbara pads och tvätta i tvättmaskinen så att de inte åker runt och sugs in i det där hålet i tvättmaskinen där alla strumpor tar vägen. Pads har också en sån förmåga. Super nice. Super nice. Men som sagt, har ni fler tankar vad jag tycker om mycket av Niveas produkter så pratar jag väldigt mycket om det i den tyska varianten. Jag kommer länka den här nere också.
I lucka nummer 7 så har vi ett av mina favorite ever. Det här är Labello, det här är alltså ett läppbalsam. Och när mina eksem, för jag har extrema eksem runt mun och på ögonen, under mina värsta perioder, så är det här det enda som har funkat för mina eksem, för att behålla dem alltså dugliga överhuvudtaget. Jag älskar de här, jag kan inte, alltså vi snackar att jag har gått igenom hundratals såna här i mitt liv. Och min hudläkare har sagt det till mig i alla år: om den funkar, använd den. Så jag har varvat den här med kortison, och det är det enda som har hjälpt mig i så många år. Och I really love den. Så jag är övertygad om att den kommer att rädda mig även i höst. Vad var du för nummer? 8? 7? Här är 8, så du kan inte ha ett 8. Här kommer, oh nej gud, jag trodde att det var hårtvålen. Jag bara, här kommer hårtvålen, men det är biodegradable cleansing wipes. Och det står nu, älskar mer än livet själv att Nivea har börjat med biodegradable allting. Sheet masks, wipes, you name it. För att det här är en typisk sån produkt som jättelätt hamnar i skogen. Man tvättar av sig sminket på camping, man har typ så här, inte kanske makeup remover, men såna här typer av wipes i handväskan när ni är ute och campar, man är och fiskar, whatever. Och jag älskar att de är biodegradable. Det betyder alltså att du kan lägga dem i naturen och de kommer att förmultna, vilket vanliga wipes inte gör, för det är oftast lite plast i dem. So this is really good. Jag är inget big fan av wipes för övrigt. Det är ingenting som jag använder förutom typ på händerna, but it's nice. 9. Där har vi lip scrub. Nej, det är det inte, det är Pearly Shine. Oh, det här är alltså Labello läppbalsamet. Åh, oh, luktar så gott. Luktar jordgubb. Så det här, I'm not proud of it, men jag brukade liksom, jag tog upp de här lite när jag var liten. Det här är alltså den med super lite shine, så att det gick som ger någon liten illusion på läpparna. Which is nice. Det var nummer 9. Vad har vi nummer 10? Där är 11. Då har vi 10 här borta. I nummer 10 så har vi, åh, den här är ganska mycket annorlunda ifrån den tyska. Jag antar att de kanske är utformade så att det är bästsäljarna här liksom. Det här är Nivea Soft, deras face, hands och body moisturizer. Så det är en sån här multifunktionell barriärkräm, kanske man kan kalla det, men återfuktande kräm. Jag hade inte rekommenderat att ha sån här kräm som går på kroppen, även i ansiktet. Men den här är nice, jag brukar ha den, eller jag har haft den många gånger till kroppen och så. Funkar skitnice, luktar gott. Väldigt, väldigt basic, men väldigt, fungerar kanonbra. Really nice so far, we have a big lucka. I love them. Åh, wow, snackisen Nivea-krämen. Det här har ni ju sett om ni har hängt på sociala medier 2021, så vet ni att Nivea-krämen har varit i otroligt stort, inte blåsvärde, för den har bara varit positiva saker. Det här är ju en utav, om inte marknadens bästa barriärkräm. Perfekt på jättemånga, det är en bra mix mellan, vad ska man säga, alltså den har en bra mix mellan fetter och fukt. Funkar jättebra som barriärkräm, skyddar läppar och sånt om man är ute och vandrar, ute och fiskar, ute och kampa. Gud vad Nivea är ett bra campingsällskap, hörni. Men det är en jättebra basic kräm, det finns en anledning till varför den här har funnits i typ 16 miljarder år typ. Så Nivea-krämen, inte alls dumt. Ingen lyxprodukt in any kind of way, men ingredienserna funkar. Och den var ju med i den här typ, jag vet inte vad ska man kalla det, dokumentären, grävande journalistik, blablabla, den här hudvårdsserien på SVT. Och var såhär, wow, det är det bästa någonsin. Nej, det tycker inte jag att det är. Det finns en mening bakom hudvård, men vill man ha någonting basic som funkar och bara ska återfukta och skydda huden, it's gonna work, and it's gonna work really good. Men det kommer inte trolla bort dina rynkor, men de kommer att återfukta din hud och hålla många rynkor borta, som man faktiskt får utav att man är torr. Nu kan vi med 12. We have a scrub mask. Nej, vad ska jag få med att vi fick den här förra året. Det här är Peel Off Urban Skin Detox Mask. Så det är en mask som man klibbar på, det är 2 stycken, som man kan bara använda halva den här. Och använda för att, jag vet inte, jag tror att den är för oljig hud. Jag ser ingenting på den här texten, jag har ingenting att se med, men det är alltså för att rengöra huden. Den här sidan är over, det betyder att vi är halvvägs igenom. Jag bara, vi ska vara lite snabbare, man bara 10 minuter bubbis. Det var inget snabbt på halva. Dum eller? Dum eller? Vad var det för nummer som vi slutade på då? Hur ska jag veta det? Var det 12 eller? Jag vet inte ens var vi slutade någonstans. Kan det vara 12? 11? Ja. Vi kör, jag gissar att det var 12. Det kommer märka i slutet, vi kör nummer 13.
I nummer 13 så har vi något som vi fick in i tyska också. Och det är blendingsbunchen. Och jag har faktiskt testat den ifrån den andra. Den var inte alls dum. Den är ganska hård. Men den var inte dum faktiskt. Så blendingsbunch. Det tror jag många ska tycka om. 14. Where is 14? Right next to it. Åh, vi har ett till shine läppbalsam och det här är blackberry shine. Den här vet jag inte om jag har haft någon gång. Åh, luktar blackberry också. Den här kanske jag får spara. För jag vet att jag har haft den här. Jag fick tag i den. Utan att tappa något. Jag tror inte jag tappade något i förra videon heller. Jo, det gjorde jag. Never mind. Blackberry shine. Spännande. Samma princip. 15. Vad är det där för något? Det är Lendo-reklamen jag hade på hjärnan. Fentan! Vi har en deodorant! Och det är deras full-size Black and White Invisible Original. Den här tycker jag, tycker bättre om den här. Än den här. Men båda är bra. Alltså jag har använt dem, jag tycker att de är okej. Men jag tycker om Comfort, nej Dry Comfort bäst. But that's nice. 16. I lucka nummer 16 så har vi deras Bye Bye Dry Skin Face Mask Nourishing med Natural Almond Oil och Honey. Så det är en återfuktande ansiktsmask som är väldigt rik, står det. Very exciting. Och även den här har ju så här två mask som man bara kan använda halva om man vill. 16, 17. Jag ser inte 17. 23, 17. Yeah. Oh, den här har jag också pratat om. Den här har gått TikTok viralt. Superpoppis just nu. Det här är Niveas Rich Nourishing. Perfekt på kroppen för att få en infuktning. Och den sjunker in snabbt. Och man får en väldigt god galans i huden utan att se smutsig ut. I love it. It is really good. Lendo. Jag har alltid haft en sån i mitt makeup artist kit. För det är en sån där riktig olja som, eller en kräm som går in så fort i huden. Sen har vi, jag behöver inte ens plocka ut den för det här är en nagelfil. För den här fick vi också i den tyska. Det är en glasfil i alla fall. Så det är bra. Nu när jag inte kan ha naglar längre då så får jag ju lära mig fila lite. Så kanske får bara hålla den då. Vi har inte fått så många filar i år så jag är inte så arg på dem än. 19, där har vi en till. Vad värst vad vi ska vara återfuktade i läpparna. Det här är Labellos Hydra Care med SPF 15. Den här ska jag packa i min resväska till Zanzibar. Because I'm going there in December. 19. Vad det? 20. Oh! I 20 så har vi fått deras ögonkräm i full storlek som är Q10 Power Anti Wrinkle och Firming i full size. I love me some good eye creams. Som sagt, Nivea gör bra basic hudkrämer som funkar verkligen. Och superhärligt. Jag tror inte jag testat precis den här, men alltså som sagt, de här produkterna kanske är basic och ganska enkla. Men de funkar, de gör det som de ska göra. Jag är inte helt, jag vet inte riktigt hur de är, de här anti-age-krämerna. Men alla basic-produkter är really, really nice. Nivea ska man fan inte sova på, hörni. Vi har någonting mer stort, vi har en full-size No Formula Day Cream 24 Hour Moisture. Med vitamin E, det är SPF 15 i. Som är väldigt lite, men nice! For normal skin. Gör mig också jätteglad. Lucka nummer 22. I lucka nummer 22 så har vi två såna här. Det fick vi också i den stora, eller den tyska kalendern. Det är två stycken såna här hårsnoddar som inte ska skada håret. Oj oj, nu slängde jag iväg ena. Oj oj. Men det var nice. 23. Oh, i 23 så har vi deras Rich Moisture Soft Shower Cream. Och som sagt, det här sa jag också i den tyska. Och ni var så många som höll med mig. Har man någonsin jobbat inom vården så vet man precis hur den här doftar. Det här är en sån här typisk, tror jag, i många landsting eller kommuner beroende på vad du har jobbat. Där man köper in dem här i bulk. Och de är jättehärliga och känns jättebra. Shower Cream in a good format. We have the last lucka. I den sista luckan så har vi en Urban Skin Detox 10 Minutes Sheet Mask. Och den ska mattifiera, detoxifiera och refresha huden. Hade jag varit dem så hade jag nog lagt dagkrämen i den sista. Eller kanske busen, alltså i burken. Men, jag tycker nog bättre om den här
än den tyska tror jag. Jag tycker att det är en bra mix. Jag gillar ju personligen verkligen att få så här mycket läppbalsam, eftersom jag är så torr på läpparna och jag vet att de här verkligen funkar. Men generellt tycker jag att det här är en jättetrevlig kalender. Och som sagt, jag har sagt det förut i den här videon och jag kommer säga det igen, att, nej jag kanske inte kommer säga det igen, men jag har sagt i den här videon att jag tycker att Nivea är bra, basic, passar perfekt för om du vill ge till svärmor, passar perfekt till mamma eller pappa eller brorsan eller någon som vill börja med skönhet. Det är mycket liksom så här, du vet, det är ju dagkräm och sånt som de flesta använder, och lite extra såna här grejer, och jag tycker att det är en väldigt bra mix för en billig pris. Så jag är jättenöjd. Jag tycker att det är en bra kalender och jag tycker att den här är bättre än den tyska. Personlig favorit bara. Så jättebra. Men glöm inte bort att kika på den tyska också. Glöm inte bort att prenumerera. Titta på spellistan om ni hittar några andra roliga videor på min kanal. Och så syns vi igen i min nästa video. Hejdå!